What's up? När vi kör en sån här... Vad heter det? We're sharing this little cover. Nej, men typ parodi av Antiblog. What's up guys? I'm back in the building. Okej, det lät inte fult. Det lät lite fult för mig. Det lät bättre i mitt huvud. Nu lägger vi upp en... Alltså... Smile! I'm gonna take a card. To my best friend. Good. Tack. Nej, men nu till det jag ska visa. Och jag har jättebrist på video. Vad gör så här? Vad gör jag? Nej, förlåt. Jag har jättebrist på video... Vad heter det? Videosakemojer. Videoidéer. Så jag tänkte göra en... Vad som finns i min duschlåda. Jag har inte produkter för mitt ansikte just nu. För jag måste köpa nya... Alla har tagit slut. Men vi börjar med de små sakerna här. Jag vill inte att den här videon ska bli lång. För jag fick göra om den. För det blev en större video. Vad heter det? Som blev typ 10 minuter lång. I don't know. För jag blev bara... I den här videon. För då kan vi börja med den här spraydeodoranten från Yves Rocher. Okej, det är lite fult. Seriöst. Den luktar tant. Jag får ge den till mamma. Men hon är ingen tant om ni tänker så. Utan jag vill ge den för att det passar henne mer. Sen har vi den här, en till fransk spray. Thermal Aven. Thermal Spring Water. What? Men det här kan man ha. Jag skrev in någonting på Facebook. Och så fick man hem den här efter typ 2 månader. Det är då, vad är, hur mycket är det i? Det är magelöt. Det är 50 ml och det är då en spray som luktar vatten. Och den här kan man spraya i ansiktet efter man har sminkat sig. Sätter det makeup? Nej, när du sätter sminket. Sen har vi 4 produkter som jag vet att ni vet att jag har. Oh shit! Och det är Stockholmsgruppen Cosmetic Shampoo, Balsam Conditioner och Body lotion i Candy Crush. Varför säger jag Candy Crush? Fresh Crush. Dessa 4 produkter. Kolla in videon om vi vet mer om dem. Sen har vi 2 deodoranter. Jag har, inte ni, vi, va? En gammal från Hannah Montana som luktar hallon. Sen en från Nivea som jag använder dagligen eftersom jag luktar svett under armarna. Varje morgon och varje kväll. För jag tycker det är fräschare. Fast jag typ använder det 5 gånger per dag. Okej, 10. Nivea Double Effect Gentle Care. 48 timmar. Wild Sense Super Close Shave. Smooth Underarms for Longer. Den luktar normalt. Förresten imorgon jag sover med min jul. Förlåt, jag är lite störd. Nu lugnar vi ner och säger. Sen har jag en spray från... Det är typ en sån gammal balsamspray. Men jag fyllt... Åh, vad kallt det blev! Men jag har fyllt den med vatten, så... Ja. Sen har vi... Shampoo balsam från Dove. Det är 100% Soft and Radiant. Repair Therapy Daily Care Shampoo and Balsam. Och det här är då för normal hair from daily wear and tear för normalt hår och ja, normalt hår. Ja, normal hair. Nu får vi rappa på här. Nu ska jag kolla tiden. Ica Basic Milk Shampoo. Den här använde jag för att tvätta mina sminkborstar. Samma är med den här Bio Shampoo. Vilken har ni? Jag får tejpa det för den gick sönder. These two. Nu var de helt i vägen. Ställer dem bakom pyjamasen. Sen har vi 3 produkter. Från Nordic Cap of Sweden Body Wellness Body Shower and Illa Shade Revelates Ring. Återfruktande Body Shower i doften vanilj. Jag vill ha en till sån här för den här slut. Sen har vi Ica Basic Duschtvål.
Jag använde den förr, men jag tror att jag ska ge den till svetten inför till pappa, för den luktar man. Jag ser det. Sen har vi en body lotion från Jane Helen Original Lotion. A classic from Jane Helen Long Lasting Freshness. Then. Sedan har vi Natuzen. Oh, kick message! Natuzen Baby Light All Spray. Because I'm smearing in my torra ben. För jag har väldigt torra knäskålar. Och mina hälar är torra, så det är därför. Sen har vi två produkter. Sen har vi lite små days. Först en polish remover från Icing. Yes. Och en handkräm från Eldorado. Skita mig. Ja. Den. Sen har vi tre bomullspadspaketen här från Bodycare. It sucks. De går sönder direkt. Så jag vill få bra paket. Eldoradon Ica Basic. De kostar lika mycket, så. Ja. Now is this box empty, so hope you enjoy this video. Goodbye.